Han har utlovat svensk rekord i längdhopp. Nu gäller det. Han får till ett riktigt kanonhopp. 8, 20, 1. Wow. Ja, det var coolt var det. Mattias Sundborn är en av svensk friidrotts stora. Och en av mina såna här idoler just som jag såg upp till. Så det betyder ju extra mycket för mig. Mitt absolut första längdhopp som blev uppmätt, det var bara 10 år gammal. Då var det Bertil Smittberg hemma i Fårösund som mätte upp mitt första hopp. 3 meter och 12 centimeter. Och sen på något sätt så frågade jag Bertil då att vad var det svenska rekordet i längdhopp? Och då säger Bertil då, ja det är 7,94. Okej, det ska bli första svenska på 8 meter. På något sätt så planterade jag en litet frö i huvudet då. Att det var en fantastiskt rolig träningsform, friidrott. Så hade jag som lite skills också för längdhopp. Men sen så satt fast liksom i mitt bakhuvud liksom att ha blivit första svensk i 8 meter, det vore coolt liksom. Och jag tänkte liksom att jag ska få mycket snygga tjejer och snygga bilar och mycket pengar. Att det skulle ingå liksom i själva konceptet då, att bli första svensk i 8 meter. Varje gång som jag tänkte på det här då, så planterades det mer och mer i mitt undermedvetande. Det har hänt mycket inom svensk längdhopp det senaste året. Mattias Gansen, Järmund Johansson, Mattias Sönneborn. Tre man rör sig nu kring 8-meters-strecket. Alla vi tre är långt ifrån vårt max. Våra träningspass, det var så otrolig kvalitet. Fortfarande ingen hoppat över 8 meter. Men så kom vi fram till SM i Helsingborg. Och ja, det kändes liksom för alla oss att nu var det dags. I tredje omgången tar jag ledningen, sätter personligt rekord. Jag börjar tänka på tacktal till banketten där liksom, vad ska jag prata, vad ska jag på mig, ska jag ha svart skjorta, vad ska jag på mig sådär. Sen nästan var jag färdig med tacktal. Då får Järmund Johansson på en sån megaträff. Och han landar precis på 8 meter. Och jag vet inte om det var första gången i mitt liv. Men jag knäppte mina händer. Gode Gud, det är Mattias Sundborn från jorden. Jag är vad som helst, bara det är under 8 meter. Tack, amen, Mattias. Och sen spiken bara, har vi sett Sveriges första 8 meters hopp? Sen tittade jag på kontrollanten. 7,98. Alltså 2 centimeter ifrån. Jag bara, tack gode Gud, nu vet jag att det finns. Så när det var dags för sjätte hoppet så tänkte jag bara så här att det är exakt nu det ska hända. Det är inte nästa vecka. Det är inte nästa år. Nu ska det hända. Nu ska jag hoppa över 8 meter. Sen såg jag direkt när jag landade att jag var ungefär en sån här bit förbi 8 meter och blev helt liksom bara... Det var en helt sjuk känsla var det. Han blir första svensk över 8 meter. Ja. 8 och 16 närmare bestämt. Så jag var ju först inomhus, utomhus och för mycket medvind och för lite medvind. Och... Svenskt rekord av Mattias Sund. Så det var ju 29 olika tävlingar hoppade över 8 meter. Men det är kallt här idag. Ja, men när man har bra form så klarar sig. Det spelar ingen roll liksom.